If I had a button right here on the pulpit, I could just push this button and every would fall over dead. I'll push it until it breaks. I will push it until I break my feet. Hej TikTok! I detta avsnitt ska vi få höra Steven och Johns sekts extrema homofobi. Inom kristendomen är homosexualiteten synd på samma sätt som många andra synder. Jesus dog för oss medan vi än var syndare och han kallar oss till omvändelse från våra synder, vare sig det är alkoholism, droger, sex innan äktenskap eller homosexualitet. Hatpastorn Steven och hans lärjunge John gör en markant skildring på synden homosexualitet och alla andra synder. Dessa hycklare matar sitt hat mot homosexuella och försöker rättfärdiga sitt hat genom Bibeln. Ni kommer höra dem referera till en vers om dödsstraff i Gamla testamentet som de gärna omfamnar trots att vi inte lever under Mose lag. Jag vill att ni ska ta med er att i Gamla testamentet så var det dödsstraff för många andra allvarliga synder. Ett par exempel på synder som gav dödsstraff är otukt, våld mot sina föräldrar, om man bröt sabbaten och även många fler. Men denna grupp har valt att ta med sig en av dessa lagar och mata sitt hat med det när de troligtvis själva är skyldiga för många andra dödssynder. Innan vi lyssnar på klippen vill jag läsa upp ett par verser om vad Bibeln säger om syndare. I Lukas evangeliet kapitel 9 var Jesus och hans lärjungar vid en by och de ville inte ta emot Jesus. I vers 54 står det så här: När hans lärjungar Jakob och Johannes såg detta sade: Herre, vill du att vi ska befalla eld att komma ner från himlen och förtära dem, så som Elia gjorde? Men han vände sig om och tillrättavisade dem och sa: Ni vet inte av vilken slags ande ni är, ty människosonen har inte kommit för att förgöra människoliv, utan för att rädda dem. Om vi kollar i Matteus kapitel 9, vers 11-13, så står det: Fariseerna frågade hans lärjungar: Varför äter er mästare med publikaner och syndare? Jesus hörde det och sa: Det är inte friska som behöver läkare utan de sjuka. Gå och lär er vad detta ord betyder. Jag vill se barmhärtighet, inte offer. Ty jag är inte kommit för att kalla rättfärdiga, utan syndare. Och i andra Petrusbrevet kan vi läsa: Herren dröjer inte med att uppfylla sitt löfte, så som en del menar. Nej, han har tålamod med er, eftersom han inte vill att någon ska gå förlorad, utan att alla ska få tid att omvända sig. Och Ezekiel kapitel 18, vers 23. Skulle jag finna någon glädje i den ogudaktiges död, säger Herren. Nej, jag vill att han vänder om från sin väg och får leva. Så sammanfattningsvis så säger Jesus att han har kommit för att rädda liv och inte förgöra. Han har kommit för syndare och inte rättfärdiga. Han har tålamod med oss och ger oss tid att omvända oss. Han vill inte att vi ska dö utan att vi ska vända om till han och få evigt liv. Den 12 juni 2016 i Orlando, Florida skedde en massskjutning inne på en gayklubb. 49 personer blev dödade och över 50 skadade. Detta var dittills den dödligaste skjutningen i USAs historia. Good evening, and as we come on the air this Sunday night, America is just now coming to grips with what unfolded here in the early morning hours here in Orlando. A massacre at a gay nightclub right here behind me. You can see the sign, it's black and white, just over my shoulder here. And at the center of it all, a lone gunman who in the middle of that massacre called 911 to pledge allegiance to ISIS. A gay nightclub in downtown Orlando, packed with 320 people. Part of the club. Within 6 minutes, police entering through the lobby, their guns drawn. As they see the full horror inside, officers yelling to the wounded to get out if they can. Oh my God, they're all shooting back and forth. Telling me he crawled on the floor, reaching through the curtains, discovering a survivor who'd been shot in both arms and in the back. He took off his shirt and used it as a tourniquet, looking for the exits, others hiding in and out, becoming hostages stuck. Hasn't been heard from, so I don't know if he was left in the club, if he got shot, or if he's being worked on here. I don't know. It's terrible. He's my only child. From Faithful Word Baptist Church in Tempe, Arizona. And I just wanted to record a quick video about the news this morning about the shooting in Orlando. I guess a Muslim terrorist went into a gay bar and shot him up, and there's 50 sodomites, homosexuals that have been killed, and another 50 some odd injured. And then the Muslim guy himself was shot by the police, it sounds like.
And here's the good news and the bad news about this. You know, the good news is that there's 50 less pedophiles in this world because, you know, these homosexuals are a bunch of disgusting perverts and pedophiles. That's who was a victim here, are a bunch of just disgusting homosexuals at a gay bar, okay? But the bad news is that this is now going to be used, I'm sure, to push for gun control where, you know, law-abiding, normal Americans are not going to be allowed to have guns for self-defense. And then I'm sure it's also going to be used to push an agenda against so-called hate speech. I've never advocated for violence. I don't believe in, you know, taking the law into our own hands. I would never go in and you know, shoot up a gay bar, so-called. I don't believe it's right for us to just be a vigilante. We're supposed to obey the law of the land and obey the powers that be. So I would never take things into my own hands or become a vigilante. But I will say this, you know, the Bible says that homosexuals should be put to death in Leviticus 20:13. Obviously, it's not right for somebody to just, you know, shoot up the place because that's not going through the proper channels. But these people all should have been killed anyway, but they should have been killed through the proper channels, as in they should have been executed by a righteous government that would have, you know, tried them, convicted them, and saw them executed. Do you advocate for the genocide? I wish that every homo would die. Hate all homos and I wish they would all die. God told Moses, kill homosexuals, kill them all. That's what God said. If I had a button right here on the pulpit, I could just push this button and every would fall over dead. I'll push it until it breaks. I will push it until I break my finger. I don't give a rip whether they get married or not. Stone them with stones. And you know what? If we had a righteous government, homosexuality would be illegal like it was only a few decades ago. I wish every single one of them would die. I hate them. They're filthy. They're disgusting. They're pedophiles. It's disgusting and filthy, and we're the ones who have the guts to say it. Sorry, freaks. I gotta go. Get AIDS and die. Jag tycker du kyrkan ska acceptera homosexuella. Nej, jag tycker att regeringen ska utföra dödsstraff för homosexuella. Det är vad jag tycker. Jag hatar homosexuella och förstör vårt land och hela världen. De är äckliga och Gud hatar dem också. Kan vi fokusera på kristendom nu? Kan vi fokusera på kristendom och hur man... Det här med frälsning. Vänta bror, vers 9 jag och 10. Jag äcklar mot alla de här flaggorna där ute som äcklar ner vårt land. Jag gillar inte det här heller, bror. Så jag är emot homosexuella. Jag kommer inte sitta och få dem på det. Jag gillar inte det här heller. Jag hatar det här heller också, bror. Jag också gör det här, men inte dem. De Gud älskar. Jag vill bara säga till dig. Nej, Gud älskar dem. Nej, jag kan visa att Gud inte älskar dem. Nej, men lyssna bror. Do you think homosexuals should kill themselves, as far as I'm concerned? Because they, you know, they're horrible, wicked people. They're just going to keep molesting and you know, destroying people. So I don't have any advice for homosexuals except to put a bullet in your own head so that you don't molest my kids or anyone else's kids. Bibeln lär det Bibeln lär. Homosexualitet förtjänar dödsstraff. Homosexualitet förtjänar dödsstraff både i Gamla och Nya testamentet. Inte nog med att ni förvränger Gamla testamentet efter behag, så kan du med och ljuga om att Nya testamentet lär att homosexuella bör dödas. Fortsättning följer.